minuter kvar till start. Starten har gått i dagens första lopp. Jämn inledning, nummer 4 Credit Köpnar allra kvickast inledningsvis. Sedan finns 5 Kristoffer Emi innanför och finns också nummer 3 Titan Patrik som lyckas hålla upp innerspåret. Men just nu så handlar det bara om en häst och det är nummer 6 Independence som har en betryggande ledning ner till andra hästen som är nummer 8 Polo. I övrigt händer inte mycket. I vida spår kommer nummer 7 Alfons Tiff, men när vi kommer in på upploppet så leder Independence som gör det klart. Independence ledarna nummer 8 Polo finns på andra plats. Där finns Frasil ut i banan. Här kommer också nummer 7 Alfons Tiff och närmar sig med det 6 Independence som har greppet före nummer 8 Polo. Saken är klar. Wallmyhr inleder med Conrad Lugas nummer 6 Independence. 2 Kör. Starten har gått i dagens andra lopp, V4:s andra avdelning, inifrån är nummer 1 Figaro Sun som mycket enkelt försvarar upp sitt innerspår nere bakom nummer 2 Gecko Maniac Love. Här kommer ut i fjärde spår Alve Galant och närmar sig också. Men det är Skockosfri som leder när nummer 7 Alve Galant närmar sig mitt i banan 8 Skockosfri. Här kommer nummer 7 Alve Galant, här kommer Zlatan Seko. Jag kommer hårdna till här, Alve Galant är väl den som går allra kvickast i avslutningen. Långt ut också nummer 12 Mugas Young Barrow med det klart. Hans Krebas vinner 7 Alve Galant. Stotten har gått i dagens tredje lopp. Bra öppning från nummer 4 Trixie Value som blåser till ledningen utifrån. Laddas också nummer 7 Anki Way som är på väg fram i spåren. Här kommer nummer 7 Anki Way upp utvändigt nummer 4 Trixie Value. Och pressar för ledningen. Galoppade för nummer 5 Robis Corina. Flavor Tuma provar i spåren utan lucka bakom ledarna. Nummer 4 Trixie Value när upploppet är kvar så är det nummer 7 Anki Way som leder. Här kommer nummer 2 Smala Sussi. Lucka också för nummer 4 Trixie Value så är det nummer 2 Smala Sussi som går fram och kopplar greppet i andra spår trots en resa här i andra spår hela vägen. Så kommer det bli seger för Magnus Dahlén tillsammans med 2 Smala Sussi. 2 Kör! Stotten har gått i dagens fjärde lopp. Invändigt nummer 1 Press Release. Utifrån så galopperar nummer 5 Victor West från Springsbo. Kommer nummer 6 favorit BT mellan hästar nummer 3 Frasse Linna. 2 Orgoglu Ulavek kommer först ur den sista svängen och in på upploppet. Då har en betryggande ledning 3 Frasse Linna letar efter luckan. Favorit BT finns det. Här kommer On Broadway ut i banan också närmar sig. Men det är 2 Orgoglu Ulavek som leder. När On Broadway spelar ut speeden mitt i banan. 2 Orgoglu Ulavek. Här kommer On Broadway mitt i banan. Och är på väg upp utvändigt att avgöra loppet. Invändigt alltjämt. Och nummer 2 Orgoglu Ulavek. Men det är Adrian Colgini som vinner. 13 On Broadway. Stotten har gått i V75s inledning. Galoppade för nummer 10 Figaro Sonna inledningsvis. Blåser till ledningen gör nummer 3 AG Homeline. 3 AG Homeline tar hand om befälet utifrån. Laddas också nummer 5 Star of Fighter. En längd ut nummer 7 Tip Top CK. 3 AG Homeline försöker skaka av sig andra hästen som är nummer 1. Mick Jägers här kommer Search Launch med 3 AG Homeline som har den betryggande ledningen i på upploppet. Har saken klar här. Väl ser ut som 1 Mick Jägers försöker. Här kommer också Search Launch tillbaka mitt i banan. 100 meter kvar. 3 AG Homeline. Här kommer Search Launch upp på utsidan. Kristoffer Eriksson vinner rakt. Spets och slut nummer 3 AG Homeline. Stotten har gått i V75s andra avdelning. Det är en jämn inledning utifrån. Laddas bland annat nummer 6 Rose Lamarck. Jag kommer nummer 7 Playing Tua utifrån. 7 Playing Tua kommer först ur den sista svängen och in på upploppet i en betryggande ledning. Där bakom finns nummer 5 Paisley. Där finns Pay Attention. I vida spår angriper också nummer 12 Titanes. Där finns Catchy Town. Men det är 7 Playing Tua som leder när nummer 5 Paisley kommer upp utvändigt. Här kommer också nummer 11 Pay Attention upp utvändigt. Flera hästar vi breddar den sista biten 11. Pay Attention är den som går snabbast och vinner. Två. Kör! Satan har gått i V75s tredje avdelning. Galoppade för nummer 3 Önas Grym. Bra öppning för nummer 4 Penalty Fam mitt i banan innanför. Där finns ett Toralf Jubb. Ett Toralf Jubb i ledningen. Följd av nummer 4 Penalty Fam. Sedan nummer 6 Kipling Face. Både från Nino Kogo men de har långt fram till nummer 6 Kipling Face som har stuckit. Nummer 6, Kipling Face leder när vi kommer in på upploppet. Då kommer Amora P, då kommer Nino Kogo, då kommer Alfasta Vinci långt ut i banan. Men det är Kipling Face som alltjämt har greppet. Här kommer hemma hästen Alfasta Vinci långt ut i banan. Men 100 meter är kvar så ser saken ut att vara klar. Thomas Urberg har lett varje meter. Han kommer att vinna med nummer 6, Kipling Face. 2. Kör! Starten har gått då i...
V75s fjärde avdelning. Det börjar illa för Footloose Neo som galopperar nummer 5. Snabbast ut är nummer 4, Count Tuma. 4 Count Tuma tar ledningen, har nummer 7 Golden Bowls nät på utsidan. Men det är nummer 1 Dance Man Charlie som leder. 1 Dance Man Charlie, 12 Julius. Hackstable gör ett försök att komma närmare. Här kommer Certification, här kommer Hattie Schim. Längst ut kommer återkommer också nummer 5 Footloose Neo. Duma Sand kommer lalla längst ut i staketet och närmar sig också. Hårdna till här den sista biten, vi har invändigt ett. Här kommer 2 Duma Sand i hemmaseger. Kim Eriksson trots galopp 2. Duma Sand vinner. Oj, oj, oj. Två. Kör! Tottenham har gått i V75s femte avdelning. Springspåren öppnar bra. Bland annat nummer 6, Dina Martinet. Galopp 3, Melby. Allo, galopp. O'Malley's tös. Så det är galopp också för 7, Quick Deluxe. Då är det 6, Dina Martinet som är på väg förbi nummer 1. Play it, Diablo. Det finns 15 Albright, men det är just nu så leder Angelis Kogen. Nu är det full marschord också för nummer 10, Little Miss Sweden. Men det är Angelis Kogen som leder inne på upploppet. Följd ut av Little Miss Sweden som närmar sig. Angelis Kogel leder, men den kommer Little Miss Sweden och närmar sig. Här kommer Albright långt ut i banan. Det finns Peter's Lucky Date. Det är 10 Little Miss Sweden som kliver förbi här den sista biten för Johnny Takte. 10 Little Miss Sweden. 2. Kör! Staten har gått i V75s sjätte avdelning. Galoppade för nummer 7, Otting Holland. Galopp 5, Future Love. Snabbast ut är nummer 1, Pioneer FO som tar ledningen, följd av nummer 3, Donald Dac Tuma. 3, Donald Dac Tuma uppvaktar nummer 1, Pioneer FO utifrån också 6, Mr. QL. Pioneer FO som letar efter luckan. Nu kommer nummer 12, Bulldozer ut i tredje spår, ut i fjärde spår kommer Middle East, ut i femte spår kommer X-Man Camp med det Global Mazarin som har knäckt ledaren. Här kommer 4, Middle East mitt i banan, invändigt stött dyker nummer 1, Pioneer FO, hårdna till, 2, 4 eller 1 är nummer 4, Middle East. Staten har gått i V75s avslutning. Bra öppning utifrån från nummer 6, Going for Gold, SAS, följd av nummer 5, Don't Tell Me What To Do. Det är 6 som finns fastlåst som trea på innerspår i spåren också. Provar 11, Capell och Bob som har ledats ut, men det är just nu så leder nummer 6, Going for Gold, SAS, och rycker undan. Följd av nummer 5, Don't Tell Me What To Do. Långt ut kommer nummer 11, Capell och Bob, men det är klart här. Contio vinner, Going for Gold, SAS. Staten har gått i eftermiddagens 12:e lopp. Invändigt är det nummer 2, Finish Star, som försöker ta emot utvändiga nummer 6, Magic Life, som dock är mycket kvickare i benen. Mark Förlust. 3, Long Time No Seen, kopplar greppet på nummer 6, Magic Life, som inte har gett sig så länge invändigt, men det är 3, Long Time No Seen, som har greppet långt ut, avslutar också nummer 10, Dixie Chick, skapligt. Saken är klar i lopp 12, Mikael Pilenberg vinner. 3, Long Time No Seen. Kör! Staten har gått i kvällens sista lopp, det är nummer 7, Jumping Jack Flash, som öppnar bra utifrån sitt springspår. Däremellan finns 4 Glasfoto, men det är 7 Jumping Jack Flash till ledningen. Där bakom finns också nummer 4 Glasfoto, nummer 13 CDC Zigzag, som nu kommer ut i tredje, men här nummer 8 Fuxa Håleryd har ett litet grepp på ledaren. Ska vi se om den hästen också kan stå mot utvändiga hästar, så galopperar CDC Isak, 4 Glasfoto letar fritt, får strax fritt också, med det nummer 8 Fuxa Håleryd. Peter Unterstein som har grepp när nummer 4 Glasfoto får chansen, 4, 8 Fuxa Håleryd.